Statsministern och den socialdemokratiske partiordföranden Hjalmar Branting hade en högborgerlig bakgrund och var bland annat skolkamrat med den blivande kung Gustav den V. Men trots detta kallade han sig redan tidigt, i slutet av 1870-talet, socialdemokrat, som kanske en av de första i landet. Han knöts till den av August Palme startade tidningen Socialdemokraten, där han blev huvudredaktör 1887. Redan året innan hade han i ett tal pläderat för en fredlig revolution av samhället genom allmän rösträtt, i strid med det som ville ta makten med våld. Hjalmar Branting förde arbetarrörelsen in på reformvägen. Han valdes in till riksdagen 1897 på en liberal lista. 10 år senare, 1907, valdes Hjalmar Branting till Socialdemokraternas första partiordförande. En av de viktiga frågor som genomdrevs under hans tid som ordförande var allmän och lika rösträtt för både män och kvinnor. Det steg som man nu står i begrepp att taga med den lika och allmänna kommunala rösträttens införande och med de löften som är ogivna även från högerhåll om utvidgningar utav den politiska rösträtten kan icke rimligen jämföras med något annat av det föregående stora steg som tagits i författningsfrågorna än med det som skedde då den gamla ståndsförfattningen begrovs. Hjalmar Brantings anförande i rösträttsfrågan 1918. Det konservativa i första kammaren gick med på en rösträttsreform, men på grund av att det krävdes en grundlagsändring dröjde det till 1921 innan det första andrakammarvalet med allmän och lika rösträtt för både män och kvinnor kunde genomföras. Ett år tidigare, 1920, hade Hjalmar Branting blivit vald till Sveriges första socialdemokratiska statsminister. Han var sedan statsminister i 3 omgångar. Branting ägnade sig också åt internationellt arbete. 1921 tilldelades han Nobels fredspris för fred, folkförsoning och avrustning. 1925 inleddes med att Branting fick svår influensa som utvecklades till hjärtmuskelinflammation och gallstensanfall. Och den 19 januari begärde han avsked som statsminister. En månad senare, den 24 februari 1925, dog han i sitt hem på Norrtullsgatan. Hjalmar Branting jordfästes i Stockholms storkyrka med bland annat hans gamle skolkamrat kung Gustav den V närvarande. Han gravsattes sedan här på Adolf Fredriks kyrkogård.